Hallå, först när ni här och idag ska vi, och där fick jag en melding. Ja, då hoppar vi något sånt. Men oavsett, jag ska bara fortälla er att jag ska ha Q&A som 400 abonnenter specialvideo, så och tusen tack på 400 abonnenter. Jag vill bara säga tack en gång till för de som inte har hört att jag sagt tack. Så ja, då blir det Q&A. Så bara ställ massa frågor och inte något lite sån seriösa frågor, inte sån andra ting. Så ja, då blir det Q&A. Så då ska jag försöka få den till helga. Sen då har jag säkert fått många frågor, hoppas jag. Så gärna del videon om ni inte har gjort det och like den om ni vill. Och gärna abonnera, och jag ska få till några Swirl Games eller noe, eller Swirl med Force. Det kommer antingen idag eller imorgon eller i dag natt kanske. Vi får se om jag får spilt in nå. Så ja, då snackas vi. Ha det.